Hallå Rickard och välkommen till ett nytt litet Minecraft-snitt bara. Just nu håller jag på och bygga det här lilla stället. Och jag har en skylt för ett tag sedan som heter Farmville här. Jag vet inte varför faktiskt, men jag bara gjorde det. Så här ser stället ut just nu. Jag håller på och ändrar lite för jag håller på att expandera farmen lite. Ja. Så det ser ut lite något som det här och ser ni att alla ägg håller på att åka längre ner. För att jag la till alla de här kistorna och nu börjar allting fyllas med bara ägg. Så jag kommer att försöka ha de här ända ner till bedrock och det kommer bara ha en massa kycklingar. Fast det kommer inte jag göra i det här avsnittet för jag tänker göra med någon kompis eller någonting. Så jag ska försöka komma på vem jag ska göra med. Annars, kanske ni har sett den här lilla mekanismen. Den kommer jag ha lägre ner om jag vill använda de äggen då. Men jag vill just nu utöka förrådet av ägg. Så att den här sömnen är 24-7 och om jag låter den bara fyllas på hela tiden då kommer jag till slut få oändligt med ägg. Men den här spammen fungerar så att den kan inte aktivera just nu. Man klickar på den här knappen. Vi kan faktiskt ta bort två redstonebitar. Jag kan faktiskt förklara hur man fungerar. Man klickar på den här knappen. Den här knappen börjar spammas jävligt snabbt. Och den aktiverar de här två dispenserna som sköt in i det där rummet. Fast jag kan inte aktivera dem nu för att de blockas av de här kisterna. Så jag kommer helt enkelt göra det här lägre ner. Jag åker inte här. Så om man klickar här då stängs den av. Sen måste man slå bort en redstone och placera om det. Så vi kan placera där och där. Och för er som inte vet så mycket om redstone, dispensers reageras fortfarande om man powerar blocket bredvid. Som sak med pistons. Så den här kommer fortfarande skjutas ut. För er som märker att den här är inte är connectad till den just den. Så här har vi, håller på att göra clock kan det väl kallas. Nej, inte jag som håller på med det. Det är Kalle. Och vi kan kolla här och... ja, just nu ser det ut så här. Jag vet inte om de kommer ändra eller någonting. Fast just nu ser det ut så här. Och jag vet inte vad det här är inför ingång. Fast en säng här och ja, jättetrevligt. Så vi kan gå härifrån. Så där ska jag försöka vara typ som, jag vet inte. Klar kanske, eller jag har ingen aning. Jag vet inte vad man kallar det. Jag vet inte vad man ska kalla det. Sen håller de på att fixa massa... andra saker. Jag tror de håller på att göra mycket ändring inne i berget. Det var jag så. Jag skulle säga att. Eller nej, de håller på kanske har velat göra ett tag. Men jag började göra massa maskiner här och nu har allting börjat typ aktiveras här. Så nu håller de på att göra hela, vet du det. Jag kan visa er, vänta. Hela den här automatiskt. Och det är väl trevligt. Så som ni ser här är en piston. Här. Sen finns det en pumpkin farm här. Så man kan bara klicka på en knapp och aktivera den. Dock vet inte jag varför de här inte aktiverades. Eller gjorde de kanske? Vad växte jävligt snabbt. Okej, den når inte. Så måste han till repeater. Kan jag lätt göra. Om jag hade några sticks. Oh shit. Så sticks. Nope. Men vi kan ju faktiskt lite mat. Jag tror vi behöver socker och vete. Ingen aning vad det här. Just det här är ett förråd. Kallas det här skeleton spawner. Vi kan gå här borta. Om vi går ner, hoppar ner här. Och jag tar knappt någon skada när jag hoppar från saker. Typ ett hjärta. Det är för jag har Feather-Falling Boots. Och Protection 3, Aqua Affinity och Respiration. Så jag kan andas helt enkelt under vattnet mycket längre. Och kan jag faktiskt slå sönder blocks under vattnet längre. Så. Men vi kan göra lite pumpor. Jag har massa pumpor här, eller pumpapaj. För jag som inte visste att det här är typ den mesta maten tycker jag. Förutom kycklingar, eller kyckling för det är gott. Jag har aldrig smakat pumpapaj IRL. Så jag tror bara om pumpa massa ägg. Så vi kan bara ta bort sådär. Sen behöver man weed.
du, ja, det var read. Så fel. Sen jag tror det fanns en kista, fanns en kista. Men jag tror det finns massa reads här som om inte jag missat det. Eller kanske Kalle som har rensat bort det. Nej, det fanns kvar. Så vi kan gå här. Här har vi massa kycklingar. De fanns inte här förut. De smet ur min sån här farm. Jag har inte bara valt att rensa bort dem. För jag tycker de är snälla och borde få bo här. Jag ska bara. Men de är bara här. Jag kanske borde ta bort alla. Det finns en del här också. Så det är massa kycklingar som har faktiskt rymt. Tack vare att jag typ slog sönder ett block. Och typ 3 miljoner kycklingar försvann. Så nu har vi en stack socker. Kan vi gå tillbaka till lilla grottan. Och vi kan ta den där vägen. Så vi slipper den gå upp. Jag kanske borde skaffa en steg här. För jag brukar oftast gå ditåt och hugga trä. I någon swamp biome. För jag tycker swamp biomes är platta och man kan hugga mycket trä där. Jag ska bara kolla just nu. Och jag vet det. Några undrar eller frågar mig varför jag lägger inte upp så mycket klipp. Det är för att jag... jag spelar inte in direkt jättemycket. Och jag det skulle ha kommit massa andra serier innan den här. Fast jag har strul med inspelningar. Så att mikrofonen har slutat efter en kvart. Och jag spelar in i 60 minuter och då blir jag sur. Och då tar jag en liten paus. Ingen aning vad jag ska säga. Eller då väljer jag att jag inte spela om igen. Och sen tar det några dagar innan jag börjar spela in igen. Så där har ni som en varför. Så jag tror det är någonting så här. Man tar socker kanske i mitten. När man pumpar paj. Och man måste bara göra så här några gånger. Och nu har vi en stark pumpar paj. Så det gick ganska snabbt att skaffa. Så alla de här farmerna faktiskt kan göra just pumpar paj. Och pumpar paj hela 4 hunger bars. Tror jag kallas. Och det går helt enkelt riktigt snabbt. Och göra och allting. Här har vi en liten autosmältare skulle jag kalla det. Vi sätter in ett material här. Vi har inget grillbart material tror jag. Jag kanske börjar visa. Vi kan ta... jag tror inte ens vi har någon kabel. Jo där, kabel. Där. Man tar där, sen släpper man bara in den här. Den åker in i den här hoppen. Den här hoppen och in till den här furnacen. Den har slut på kol verkar det som. Den här används jäkligt mycket. Av alla. Verkar det som. Och jag har en kolbit. Ja. Nej, jag vill bara visa. Så man släpper in. Man kan släppa in hur mycket kol man vill nästan. Eller en hel halv. Eller så här, en halv kista. Och 5 stacks. Så. Man sätter in den där. Den åker ner till den där hoppen. Och den där hoppen skjuter in igen i furnacen. Sen börjar den grillas automatiskt. Vi hann inte bara se den för det gick så snabbt. Och nu ser ni att det inte kommer en här. Som det brukar för att den åker ner hit. Så det är en liten automatisk såhär, grillsak ska jag säga. Här håller jag på att expandera den här lilla saken. Den är vårt farmen. Jag har dock ingen solsen. Så det måste jag skaffa först innan. Sen... ja, nu har jag visat lite i alla fall. Jag ska försöka släppa ut några nya avsnitt. När jag kör väl med någon och tänker bygga den här kycklingfarmen. För det är det jag har planerat och det kanske är lite intressant. Men först måste jag skaffa massa material. Så jag tänkte tvinga er att titta på när jag skaffade 300 miljoner söksträ. Så tack för att ni tittade, ha det bra och... vi ses väl i nästa avsnitt och glöm inte gilla, kommentera om ni vill se mer av det här. Annars, ha en bra dag. Hej.